Amiral Beltec är ett holländskt bolag som tillverkar och utvecklar transportband och maskinremmar för all typ av industri. Vi finns i hela världen och i Sverige utgår vi från Kristianstad. Vi har servicecenter från Boden i norr till Malmö i söder och försöker alltid vara nära våra kunder. Inom livsmedelsindustrin använder man mycket transportband. Ett exempel är modulband. Eftersom fokus är på hygien så lägger man väldigt mycket tid på att rengöra banden. Modulband skarvas med en tvärsgående pinne och många upplever det väldigt svårt att få den helt ren från bakterier. Amiral Beltec har utvecklat ett nytt band som inte har någon tvärsgående pinne. Det betyder att man kan spola det rent och man lägger mindre tid på att rengöra banden. Ett komplement till modulband just för livsmedelsindustrin är ett Soliflexband som är en helt ny produkt. Bandet drivs på samma sätt som ett modulband av ett tandhjul, men samtidigt är det mycket lättare att rengöra för du har en slät yta. Kundanpassade kuggremmar är en specialitet för Amiral Beltec. Där finns det egentligen ingen standard, utan har man ett problem eller man har en lösning som man letar efter så gör man helt enkelt en ritning och vi tillverkar remmen helt utefter kundens begäran. Det var några exempel på produkter vi jobbar med, men du kanske har ett specifikt problem som du vill ha löst, som är relaterat till band, så utmana oss, vi kan hjälpa dig.